Hallå? Hej, vet du? Niklas. Hej, Niklas. Vad har du för svar till mig? Töll. Okej. Okay. Jag säger bara så här. Jag måste bara tala om en sak nu. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och... Vi är direkt sändning, då kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och jag säger så här, vad har du för svar till mig? Tölp. Tölp? Tölp. Vi provar. Nej, det var inte...